Susanne heter jag och jag arbetar som utbildningsledare och projektledare på kyrkans SOS. Hej Susanne, hur föddes idén till regnbågslinjen? Ja, alltså det var så här att det var ju, från början var det Folkhälsomyndigheten som utlyste projektpengar för organisationer som vill arbeta med projekt, HBTQI-projekt. Eftersom den ohälsan är hög bland HBTQI-personer. Och detta är då för ett år sedan. Så det var det första. Och det var min verksamhetschef Bosse som sa detta. Och sen la vi det lite på hyllan. Och sen började väl kanske jag fundera mer på att spåna lite på att en regnbågslinje. Det hade varit fint. Så på den vägen är det. Och då började jag och Bosse och sen också Anna som jobbar administrativt här på kyrkans SS och spåna. Och Anna framförallt och Bosse började skriva ihop en projektplan då för det här. Då tänkte vi så här att vi har ju en allmän jour här på kyrkans SS och vi har ju funnits i 50 år. Så när vi kom på det här med att vi ska starta en regnbågslinje så funderade vi på hur vi skulle göra med det. Så att vi ingick ett samarbete med Eko och Census. Så under det här året, eller under förra året, 2021, så gick projektet ut på att ta fram en fördjupningsutbildning för HBTQI-personer. Vi skulle också intervjua och rekrytera HBTQI-personer och utbilda dem för att sen starta upp linjen i december 2021. Så blev det. Linjen är igång och vi har i Göteborg 7 utbildade regnbågsvolontärer. Och i Stockholm har vi 7 stycken också som ska in i regnbågsutbildning här nu i slutet på mars. Först ska de gå en grundutbildning. Jag kan också berätta lite kring alltså syftet med regnbågslinjen. Det är att det är HBTQI-personer själva som sitter i den och att den riktar sig specifikt till HBTQI-personer men också anhöriga, närstående och allierade till HBTQI-personer. Och där har jag ju själv då kanske det här anhöriga perspektivet. Jag är mamma till en person som kommit ut som HBTQI-person för många år sedan. Och på den tiden så kommer jag ihåg att jag det var mycket känsla kring det själv. Men som mamma vill man också vara med som stöd för sitt barn. Men sen är det ju också andra människor som har frågor. Så att det är många aspekter i det här. Och då tänkte jag så här, det skulle finnas en linje för det. Att närstående kan ringa någonstans. Så i bästa av världar hoppas vi att det är just anhöriga, allierade och HBTQI-personer som ringer regnbågslinjen och får stöd. Att det är du som har kommit på idén då, eller? Nej, det skulle jag nog inte vilja påstå. Utan det var ju Folkhälsomyndigheten. Men däremot kanske jag var den som drog lite extra i det för att vi skulle få igång det sådär. Men Anna och Bosse gjorde ju ett jättejobb med att göra projektplanen och hela den här biten. Vad handlar de mest vanligaste samtalen om? Det kanske inte ni får gå in på, men de mest vanligaste. Ja, jag kan säga så här, det är lite för tidigt att säga det. För det kan vi ju återkomma om lite senare sen när det har gått ett tag. För än så länge så har det inte varit så många samtal in. Jag tror ju att det finns ett jättebehov och många med mig tror att det finns ett jättebehov. Men nu handlar det mycket om marknadsföring att få ut. Men det har ändå börjat ringa in, det har det gjort. Och då har det varit HBTQI-personer själva som har ringt in. En del samtal har handlat kring att de är ensamma i det som de är i. Mm. Så det har varit det vanligaste faktiskt.
Kan andra religioner, eller andra som har andra trosuppfattning, kan de också ringa in till regnbågslinjen? Är det bara kristna eller? Absolut, alla kan ringa till regnbågslinjen. Den är för alla människor. Sen får ju regnbågsvolontärerna lite extra utbildning kring, kring trosuppfattning och så. Men den linjen är för alla. Hur många volontärer jobbar hos er? Så du sa precis att ni var... Ja, i Göteborg finns det 7 regnbågsvolontärer. Och i Stockholm kommer det också bli 7 stycken. Men i den allmänna jouren här finns det 90 volontärer. Har alla volontärer tystnadsplikt när de får telefonsamtal? Eller? Ja, vi har tystnadsplikt. Vad är de viktigaste egenskaperna för att bli volontär? Dels så... man behöver ha stora öron och bra på att lyssna. Det är den största egenskapen. Sen behöver du vara hbtqi-person. Det är det. Vi kör ju intervjuer i rekryteringen. Och så det är ganska djupgående intervju som vi har. Det viktigaste är ju att det finns en nyfikenhet och en vilja att lyssna på andra människor och så. Det är den allra viktigaste egenskapen. Måste man vara kristen för att vara volontär eller? Nej, det måste man inte. Men däremot så är det bra om man delar de värderingarna. Men volontärerna behöver inte vara med i Svenska kyrkan. Men de behöver kunna ta sådana samtal som handlar om trosuppfattningar och så. Så att det blir lättare för dem att kunna vara i det samtalet med den som ringer in. Oavsett vad de tillhör. Liksom. Vi är fortfarande inne på volontärfrågorna. Vad kan en volontär rådgiva med en... Efter ett svårt samtal, om du får ett svårt samtal och du vill prata med någon. Ja, okej. Okay. Ja. Jo, men det är så här, vi sitter alltid 2 volontärer samtidigt. Så ni pratar så den som ringer in hör 2 röster, eller? Nej, utan man sitter i 2 linjer. Ja. Så efter ett pass, när volontärerna har suttit, så har man ett avlastande samtal efteråt. Och sen finns det alltid en jourledare också som man kan kontakta. Och sen har vi ju handledning. Och... Så att en volontär är aldrig ensam i det som... Men då får jag fråga dig. Ni sa precis att ni har tystnadsplikt. Men det gäller inte mellan er kollegor då, eller? Nej, men vi har... Man kan säga så här, vi har tystnadsplikt gentemot vad vi... när någon ringer in så säger vi inte våra namn eller var vi befinner oss. Och även den som ringer in behöver ju inte säga någonting. Man får vara anonym. Men mellan oss regnbågsvolontärer, när vi sitter i handledning, så är det ju inte så att man plockar upp en person. Så, men vi pratar ju kring hur vi förhåller oss i samtalen. Att vi har ett gemensamt förhållningssätt. Det ska ju vara ett känslomässigt avlastande förhållningssätt. Ett empatiskt förhållningssätt där alla får komma med sin berättelse till oss. Och det behöver vi ha handledning om, hur vi förhåller oss i telefonen. Kan en volontär erbjuda fysisk besökande om man vill träffa, om någon ringer in dig och vill prata med dig live? Så där, kan ni erbjuda fysisk träff då? Nej, det gör vi inte. Utan det är endast en telefonlinje. På er hemsida står det att ni har på nätvandrare. Vi har ju en nätvandring som riktar sig till ungdomar mellan 12 och 25 år. Och där är det anställda inom församlingar i Svenska kyrkan som jobbar i nätvandringen, en del av deras tjänst. Men det är ingenting som vi har i regnbågslinjen. Inte än i alla fall. Ja, det står inte, men kan du berätta lite, vad är nätvandrare? Vad gör de? Det låter som att de går runt och vandrar i nätet, men vad gör de? Ja, men precis. Vad heter det? Nätvandrarna sitter ju vissa pass i veckan. Och de är ganska många. Och de sitter ju och chattar med ungdomar som skriver in.
Så det är en nätvandrarchatt, den kallas den för. Finns regnbågslinjen i andra länder? Nej, inte vad jag har sett. Men det är ju spännande att veta om det finns det. Jag har inte hittat någon regnbågslinje i Sverige i alla fall. Men jag vet inte. Jag får undersöka det. Ja, då har du någonting att göra under sommaren. Får inte någon semester för att sitta och kolla runt. Som sagt, jag visste inte att ni fanns regnbågslinjen. Men hur når ni ut till andra om regnbågslinjen? Precis, det är ju det stora arbetet som vi håller på med nu. Dels sätter vi upp planscher, eller affischer. Sen kikar vi lite på, eller Anna gör det rättare sagt, på församlingar i Sverige som arbetar, kyrkor och församlingar som arbetar med hbtqi-frågor. Se om vi kan connecta med dem. Och sen har vi ju haft artikel i Norra Halland, i QX. Vi har haft reklam på QX och vi kör Facebook och Instagram reklam kontinuerligt. Men du jobbar dagligen med detta eller har du jobbat något annat inom kyrkan? Eller? Nej, alltså på kyrkan CSS är jag projektledare 50% på regnbågslinjen. Och sen 50% lite vikarie för någon som är lite sjukskriven. Och då jobbar jag med utbildningar i den allmänna jouren. Jag tänker också på, ni säger att kyrkan SOS, vad är kyrkan SOS? Det är ingen sån här hjälporganisation man tänker, men vad är kyrkan SOS för något egentligen? Kyrkan SOS är en ideell organisation som kommer ur Svenska kyrkan för 50 år sedan. Men vi tillhör ju inte Svenska kyrkan längre, utan vi är ett eget varumärke om man säger så. Men däremot så har vi samarbete med församlingar inom Svenska kyrkan. Mm. Om man vill bli volontär, är det en speciell ålder man ska vara om man ska vara volontär och sånt där? Man får inte vara för ung. Men den yngsta är runt 20 kanske, men inte yngre. Alltså det är ju lite också, men ja, jag skulle nog vilja säga inte yngre. Men det är ju bra om man har några år på nacken. Om vi ser, om någon av våra lyssnare lyssnar nu på detta och vill bli volontär, hur ska de kunna kontakta er? Ja, men då kan man gå in på kyrkans sos.se och där kan man klicka in sig på bli regnbågsvolontär. Och på den sidan kan du anmäla dig till informationsträff som jag kommer ha nu, digital informationsträff, 3 torsdagar framöver klockan 12. Så då kan man börja med att anmäla sig dit och så kan man lyssna på det, tar ungefär en timme och så kan man ställa frågor och så kan man se, ja, men är det här någonting för mig? Och vill man gå vidare så går man in och gör en ansökan och där i den ansökan så är det lite fler djupgående frågor då. Nu kommer sista frågan. Kommer ni vara med i år på West Pride? Ja, vi kommer ha en liten fot med där tillsammans med Census och Eko, tror jag. Så att vi kommer nog synas där på något sätt. Så du slipper mig inte i sommar? Nej, jag kommer dit också. Men tack för den här intervjun. Tack så mycket.